är samlade till gudstjänst. Det är fastlagt söndagen idag. Kärlekens väg är rubriken. Om ni har en psalmbok till hands hemma så är det på sidan 1345. Och det är första årgången som vi läser idag. Fastlagt söndagen är präglad av både glädje och allvar. Det är sista glada söndagen innan fastetiden börjar. Och det är därför det är först nästa söndag som vi börjar med litanian. Fastetiden börjar nu på onsdag, på askonsdagen. Och vi kommer att sända en askonsdagsandakt. Och det kommer att finnas en andaktspåse. Om ni vill hämta den hos oss så finns det en bön och lite aska i påsen för att kunna teckna korstecknet på sig själv. Vi kommer att ta upp en kollekt idag. Det kommer upp en swishnummer i en textruta och det är en rikskollekt idag på fastla söndagen som ska gå till Svenska kyrkan. Fastetiden leder in oss på kärlekens väg och vi får följa Jesu vandring genom lidande och död till uppståndelse och liv. För många är det en tid för att visa särskild omsorg om medmänniskan i solidaritet med dem som behöver det mest. Coronapandemin har drabbat många samhällen och situationen är mycket svår för miljontals människor. Ex-Svenska kyrkan arbetar tillsammans med kyrkor och andra samarbetspartner över hela världen för att bygga hållbara samhällen. Människor samarbetar för att exempelvis rusta upp sjukhus, säkra vattenförsörjning och skapa sociala skyddsnät. Genom inflytande och ansvar växer tilltron till varandra i samhället och våldet minskar. Tack för att du är en del av detta arbete, skriver Erik Lusén, chef för Svenska kyrkan. Och nu sjunger vi psalm 442. I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Fastlagssöndagen, som sagt, är präglad av både av glädje
men också av allvar. Vi firar kärlekens väg idag. Vi ska om en stund få vara med och fira kärleken av några par som ska gifta sig här i domkyrkan på Alla hjärtans dag idag. Men sen så är det naturligtvis också allvar. Vi närmar oss fastetiden. Vi påminner oss också om att Jesus gick in i döden för oss, för kärlekens skull. Guds kärlek rymmer hela vårt liv. Gemenskap och ensamhet, smärta och glädje, styrka och utsatthet. Gud omsluter oss på alla sidor och känner oss vid namn. Gud är nära med nåd och barmhärtighet genom Jesus Kristus. Lyssna till min bön, hör mig när jag ber. Ja, Herre, du är god och förlåta, stor i nåd mot alla som åkallar dig. Herre, lyssna till min bön, hör mig när jag ber. I nödens stund ropar jag till dig, och du svarar mig. Herre, lyssna till min bön, hör mig när jag ber. Herre, bland gudarna är ingen som du, inga gärningar är som dina. Alla de folk du har skapat ska komma och tillbe inför dig, Herre, och de ska lära ditt namn. Ty du är stor, du gör under, du ensam är Gud. Herre, lyssna till min bön, hör mig när jag ber. Ty du är stor, du gör under, du ensam är Gud. Herre, lyssna till min bön, hör mig när jag ber. Visa mig, Herre, din väg, jag vill vandra i din sanning. Herre, lyssna till min bön, hör mig när jag ber. Vi ber. Herre, du blev av bröder, du känner vår namn. I vardagen på ditt kors, ge oss din frälsning. Herre, förvarma mig. Kristus, du är en levande ära. Du är hos oss efter ditt löfte. Profeten Jesaja beskriver Herrens lidande tjänare med ord som Paulus sedan tillämpade på Jesus.
Vi läser från Jesaja kapitel 52 och verserna 13-15. Så säger Herren Gud, min tjänare skall ha framgång. Han skall bli upphöjd, mäktig och ärad. Många förfärades över honom, så vanställt var hans yttre, så föga mänskligt hans utseende. Men nu får han många folk att häpna, och kungar förstummas inför honom. Ty de ser något de aldrig hört talas om, bevittnar något de aldrig anat. Så lyder Guds ord. Gud, vi tackar dig. Kärleken är vägen framför alla andra, förklarar Paulus i sitt brev till församlingen i Korint. Vi läser hans poetiska beskrivning i Korintierbrevet, första Korintierbrevet, kapitel 13 och verserna 1-13. Om jag talar både människors och änglars språk, men saknar kärlek, är jag bara ekande brons. En skrällande symbol. Och om jag har profetisk gåva och känner alla hemligheterna och har hela kunskapen. Om jag har all tro så att jag kan flytta berg men saknar kärlek är jag ingenting. Och om jag delar ut allt jag äger och om jag låter bränna mig på bål men saknar kärlek har jag ingenting vunnit. Kärleken är tålmodig och god. Kärleken är inte stridslysten, inte skrytsam och inte uppblåst. Den är inte utmanande, inte självisk. Den brusar inte upp. Den vill ingen något ont. Den finner inte glädje i orätten, men gläds med sanningen. Allt bär den, allt tror den, allt hoppas den. Allt uthärdar den. Kärleken upphör aldrig. Den profetiska gåvan, den ska förgå. Tungotalet, det ska tystna. Kunskapen, den ska förgå. Ty vår kunskap är begränsad och den profetiska gåvan är begränsad. Men när det fullkomliga kommer ska det begränsade förgå. När jag var barn talade jag som ett barn, förstod som ett barn och tänkte som ett barn.
men sedan jag blev vuxen har jag lagt bort det barnsliga. Ännu ser vi en gåtfull spegelbild. Då ska vi se ansikte mot ansikte. Ännu är min kunskap begränsad. Då ska den bli fullständig som Guds kunskap om mig. Men nu består tro, hopp och kärlek dessa tre. Och störst av dem är kärleken. Så lyder Guds ord. Gud, vi tackar dig. Och nu sjunger vi psalm 28. Öppna ögonen för Gud och hör dagens heliga evangelium. Så skriver evangelisten Lukas. Jesus samlade de 12 omkring sig och sa till dem: vi går nu upp till Jerusalem, och allt som profeterna har skrivit om människosonen ska gå i uppfyllelse. Han ska utlämnas åt hedningarna. De ska håna och skymfa honom och spotta på honom, och de ska prygla honom och döda honom, och på den tredje dagen ska han uppstå. Av detta begrep lärjungarna ingenting. Vad han menade var fördolt för dem, och de kunde inte förstå vad han sa. När Jesus närmade sig Jeriko satt där en blind vid vägkanten och tiggde. Han hörde en folkhop komma på vägen och frågade vad som stod på. Man talade om för honom att Jesus från Nazaret gick förbi. Och då ropade han: Jesus, Davids son, förbarma dig över mig. De som gick främst sa åt honom att vara tyst. Men han ropade ännu högre: Davids son, förbarma dig över mig. Jesus stannade och sa till dem att leda fram honom. Och då mannen kom närmare frågade Jesus: vad vill du att jag ska göra för dig? Han svarade: Herre, gör så att jag kan se igen. Jesus sa:
Du kan se igen. Din tro har hjälpt dig. Genast kunde han se, och han följde med Jesus och prisade Gud. Och allt folket som såg det sjöng Guds lov. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Av detta begrep de ingenting. Ibland när man läser en bibeltext eller en annan text, så är det ibland någon formulering som sticker ut lite extra. Idag är det den här raden som kliver fram. Av detta begrep de ingenting. Jesus har samlat de närmaste, de han älskar och som har vandrat med honom flera år. Och så försöker han berätta för dem vad som rör sig i hans inre, vad han ser ligga framför dem. Men de begriper ingenting av det han säger. I evangeliet följer sedan en annan berättelse som inte handlar om att förklara eller förstå med intellektet enbart. Det sitter en blind vid vägkanten. Och han begriper. Han begriper att här kommer en som kan hjälpa honom. En som har en annorlunda kraft. Och han tvekar inte att ta kontakt. Och fast andra försöker hindra honom så ropar han ännu högre. Ger inte upp. Davids son, förbarma dig över mig. Det Jesus säger och gör, det kan verka förvirrande för oss. Eller vara svårt att förstå. Idag beskrivs det han gör som kärlekens väg. Det handlar om Jesu liv. Och kanske känner vi igen oss i att det här med kärlek kan vara förvirrande och svårt att förstå sig på. I Jesu liv så märker vi att det är i utsattheten, när han möter människor i det som är det mest viktiga i deras liv, som Gud blir tydligast. När nöden är som störst. Genom Jesu liv så visar Gud en väg som inte går bortom bekymmer eller ovanför oss, utan som är rakt in i våra liv. När du känner dig ensam och utanför kanske, så vet att Jesus var det också. När du kämpar för det du tror på, vet att Jesus är med dig i den kampen. Psalm 219 i vår psalmbok, där avslutas första versen med orden: jag skulle vilja våga tro att kärlek är den makt som ändå världen bär. Idag säger evangeliet att det är just så det är. Kärlek är en förutsättning för våra liv. Vi blir till när vi möter en annan människa. Vi blir till i Guds blick på oss. Kärleken är inte lätt att begripa sig på, och ändå så är den så grundläggande för oss. Jesus vill visa att du är buren i Guds kärlek och att den vägen är värd att gå. För Jesus är vägen inte förvirrande. Den är utstakad. Redan hos profeterna står det om vart Guds kärlek till människorna kommer att leda honom. Vilket pris kärleken har, om man så vill.
För Jesus är kärleksbudet det centrala. Det är därför han kommit till jorden. För att visa oss det. Han som själv är vägen, sanningen och livet. Och det vi upptäcker när vi följer hans väg, det är att där han går fram, där ser blinda igen. Där reser sig den som var lam. En tvivelaktig tullare öppnar sitt hem. Barns ögon lyser. Och människor börjar att dela med sig av det de har till varandra. Vad är det för makt han kommer med? Vad är Guds hemlighet? Fasteperioden inleds i denna veckan. Den tid som leder fram till påskens drama. Där vårt evighetshopp tänds. Efter det djupaste av mörker. Vi vet med facit i hand att Jesus går mot död och uppståndelse. Och att efter en tid av svårigheter väntar livet starkare än någonsin. Det finns många lägen i livet som kräver att vi är lika ihärdiga som den blinde tiggaren. Inte ger upp, inte ger oss. Att vi fortsätter att be, fortsätter att följa, fortsätter att hålla ut. Eller att söka Gud även när vi inte begriper. Kanske får vi inspireras av den blinde att låta andra sinnen berätta för oss. Att öppna våra liv för Guds utsände. Just där vi är. Ja, vår kunskap är begränsad. Men vi ska inte låta det hindra oss. Längtan, nyfikenhet eller att våga se den nöd som han ser. Det kan vara nycklar för oss att upptäcka mer och mer av hemligheterna. Vad händer om vi lyssnar till vårt inre och till Gud? Om vi skalar bort någonting av det i våra liv som står i vägen eller distraherar oss från livets centrum. Fastetiden är som en gåva då vi får söka oss mot centrum. Komma närmare livet. Komma närmare Gud. I vanliga fall brukar många av oss kristna avstå från någonting under fastan. Och då kan man tänka att det har vi gjort länge nu när det har varit pandemi. Och kanske får vi i år tänka tydligare på att det vi vill göra är att fokusera på det positiva, på det goda. På att lindra människors nöd. Att vi kan göra någonting för ensamma, för hemlösa, för flyktingar, för de som vi har nära och som behöver vår omsorg, eller för dem långt borta. Bara du och Gud vet vad just du behöver och kan göra i år. Men låt oss på det sätt vi kan närma oss Jesus och se världen genom hans ögon. Öva oss i kärlek denna fastetid. Jesus, om någon, vet att det kan vara svårt. Han avstår från hem, från en trygg inkomst. Och han utsätter sig för risker genom att ta ställning för människor. Vi vet vart det leder. Till fångenskap, tortyr, avrättning. Men också till seger över de onda krafterna. Jesus är en tuff förebild. En mästare som kan vara nog så rak. Men han visar att kärlekens väg är värd att gå.
Kanske är det inte så svårt att förstå att lärjungarna inte begriper. Kanske är det rent av bra att vi inte alltid vet vart vägen bär. Men med Jesus så är det också så att vi kan veta att hur vi än har det, vart vägen än bär, så går han med. Vad som än sker när vi följer hans ledning, så leder han oss genom och ut i ljuset. Att följa hans väg genom fastan är att bjuda in honom i våra liv. Bjuda in honom att öppna våra ögon till att se honom, varandra och livet. För nu består tro, hopp och kärlek, dessa tre. Och störst av dem är kärleken. Då får vi tillsammans stämma in i kyrkans bekännelse. Och ni får gärna resa er upp. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror dock på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Så sjunger vi psalm 264. Thank you.
Vi ber överlåtelsebönen tillsammans. Du som ville mitt liv och har skapat mig efter din vilja. Allt i mig känner du och omsluter med ömhet. Det svaga lika väl som det starka. Det sjuka lika väl som det friska. Därför överlämnar jag mig åt dig. Utan fruktan och förbehåll. Som ett lerskäl lämnar jag mig i dina händer. Fyll mig med ditt goda så att jag blir till välsignelse. Jag prisar din vishet, du som tar till dig det svagade och skadade och lägger din skatt i bräckliga lerskäl. Amen. Så låt oss be vår kyrkans förbön. Gud, till dig kommer vi i bön för oss själva och för andra, för vår värld och vår kyrka. Vi ber för Karlstad, för vår församling och vårt pastorat. Vi blir stilla i tacksamt minne över dem som genom döden tagits ifrån oss. Gunnar Walter Andersson, i en ålder av 91 år, 6 månader och 21 dagar. Arne Sigvart Andersson, avliden i en ålder av 91 år, 4 månader och 19 dagar. Ove Ingmar Björk, avliden i en ålder av 88 år, 1 månad och 9 dagar. Bengt Axel Georg Börjesson, avliden i en ålder av 84 år, 4 månader och 17 dagar. Carl-Göran Adolf Elg, 92 år, 3 månader och 9 dagar. Lars-Gunnar Eriksson, 77 år, 3 månader och 4 dagar. Arne Parilius Frisk, avliden i en ålder av 72 år, 4 månader och 17 dagar. Åsa Aina Gunilla Husberg, 74 år, 5 månader och 28 dagar. Gunnel Margareta Herdig, i en ålder av 94 år, 3 månader och 1 dag. Rut Inge Elisabeth Johansson, i en ålder av 74 år, 3 månader och 21 dagar. Gunhild Irene Kristoffersen, i en ålder av 86 år, 11 månader och 27 dagar. Carl Göte Larsson, i en ålder av 85 år, 10 månader och 27 dagar. Sylvie Johanna Leskinen, i en ålder av 94 år, 4 månader och 8 dagar. Jan Birge Ljungqvist, i en ålder av 80 år och 10 dagar. Märta Theresia Mellqvist, avliden i en ålder av 96 år, 10 månader och 14 dagar. Hans Bertil Murin, i en ålder av 74 år och 12 dagar. Karin Maria Olsson, avliden i en ålder av 89 år, 8 månader och 13 dagar. Jan Roger Gilbert Olsson, i en ålder av 61 år, 5 månader och 1 dag. Kerstin Maria Persson, 95 år, 5 månader och 7 dagar. Bengt Erik Persson, 85 år, 6 månader och 27 dagar. Kerstin Margareta Stefansson Cooper, i en ålder av 75 år, 11 månader och 30 dagar. Anna Lili Margareta Stenberg, i en ålder av 93 år, 11 månader och 2 dagar. Birgitta Linnea Kristina Sundin, i en ålder av 84 år, 8 månader och 9 dagar. Dagny Ingegerd Svensson, i en ålder av 93 år, 10 månader och 4 dagar. Eva Katarina Svensson, i en ålder av 91 år, 4 månader och 3 dagar. Bror Erik Ragnar Tovalsson, i en ålder av 91 år, 2 månader och 25 dagar. Och Britt Anneli Wenberg, avliden i en ålder av 55 år, 8 månader och 12 dagar.
Tack för allt de fått vara, betyda och ge. Låt ditt eviga ljus lysa för dem. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Vi ber för vårt stift, för alla som lever, bor och verkar här i Dalsland och Värmland. Vi ber för vår biskop och de som fattar beslut. Om din andes vägledning, om öppenhet för att gå dina vägar. Vi ber för den världsvida kyrkan, för de kyrkor, församlingar och medkristna som vi har gemenskap med genom Borgogemenskapen. Idag särskilt för Church of Irland, Limerick and Killaloe stift, biskop Kenneth Kieran. Och den evangelisk-lutherska kyrkan i Danmark, Roskilde stift, biskop Peter Fischer Möller. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, tack för att du älskar din värld och alla människor. Hjälp oss att uppleva din kärlek. Tack för att du gör den synligt i varje blomma och i varje leende. Vi ber för alla på jorden, för oss människor, som just nu i pandemin fokuserar mycket på det negativa och det vi inte har. Vi ber för oss människor. Sänd budbärare i världen som berättar att du älskar varje människa och att vi inte är ensamma utan att du finns med vid vår sida. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Låt oss be för kyrkan om ett liv i öppenhet för Guds kärlek. Gud, hjälp kyrkan att leva ditt överflödande liv både inåt och utåt. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, du som genom Jesus gått före oss på kärlekens väg, hjälp oss att förstå att vi är älskade och låt oss bli kärlekens budbärare. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Lovad vare du som älskar var och en av oss med kärlek som övergår vårt förstånd. I Jesu namn. Amen. Låt oss nu tillsammans be Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Vi sjunger psalm 38b.